möjliga. Ja, du är inne i Narnia nu alltså. Du jävlar. Nu är jag inne snart. Nu är du inne i Narnia. Är jag inne nu? Ja, du är inne nu. Jag är inne nu. Ja, nu kör vi. Ja, det är gött. Men boys and girls, varför välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på min YouTube-channel så att säga. Don't make sure to subscribe så att säga. Nej, men i alla fall, de är herrar. Lotus, fan. Här är jag. My man. Här sitter jag. Den här var inte bra, den här var inte bra. Vänta, det var bättre, den var inte bra. Nej, men det skulle sen låta. Det har vi. Det var bra, det var bra. Så. Men, de här, ni som inte känner igen Lotus, ni kan gärna skriva om ni känner igen han. Vi tänkte reagera på lite gamla videos idag, men innan vi gör det så tänker vi visa er vad fan vi har gjort idag. Vi har inte gjort något speciellt. Jag kan säga att jag är helt slut efter den här Stockholmsresan alltså. Så mycket trafik och så mycket regn och så mycket snö och nej, det var inte så mycket snö. Nej, men det är snö. Ja, förhoppningsvis eller förhoppningsvis inte kommer hit Stockholm. Nej. Men det får vi se. Men ja, det har vi gjort idag. Vad sa du Alex? Jag sa att det var någon som var typ 40 plus, vad kallade det, någons morsa la till mig på min baklucka för min Snapchat står där. Och jag blev helt tillnöjd. Nu får vi se många som lägger till det i den här videon. På taket har vi en ramp som blinkar hejs och hejs överallt. Var det den du blev stoppad av varje dag? Jo, precis. Droppa in i bilen, hoppa in i Volvo. Se hur många som aldrig är på Snap när jag gör så här. Ja, men får med det. Vad står och jävlar hur mycket pop finns det? Ja. Han måste ha sånt. Ja. Då står det svärmors. Det är bort tre pers. Men då, jag får plats här. Ja. Det är lugnt. Men jag vill gärna se det bak alltså. Men tänk att, alltså helt seriöst. Tänk att vi åkte den här bilen. Upp och ner på Skåne på dygn. Och sen hemväg så var vi tre pers. Det är ganska stort. Ja. Det står Lotus på bilen. Vad, jag känner igen det. Ja, det gör fan jag också. Ja, sådär då, för fan. Det är där. Nu ska vi smaka på burgare. Ja, oh, för fan, all right, vi har dammat klart nu. Nu ska vi, jag tänkte ju så här, fan, jag ska visa Alex Stockholm, men det är så jävla kallt. Och Alex sa det, han kommer tillbaka. När det blir varmt. När det blir varmt. Och det blir nog snart, när sen är borta. Ja. Men det kommer också bli, det kan man också dra med båten, det blir också nice. Hur som helst, nu ska vi kolla Camaron och det ska bli helt nice, vi har inte varit där på ett tag. Så, let's go! Här ligger han och sover. Ja, vad tycker du, gubben? Jag tycker att vi sätter kapen här någonstans. Och så på med en LGF-skylt här bak. Are you serious? Blir det bra? Nej. Det är nästan som att man blir lite sugen på att lägga en swish till dig. Jaså? Så byter vi pengar mot papper va? Ja. Här och nu. Ja. Ja, vill du höra ljudet på en V6? Ja, nu får vi kolla här. Ja, är det redo då? Bara nerbjuder. Ja. Jag tar det här alltså. Jag tar den där hem sen alltså. Nej, men låt ryggen. Det är riktigt fint. Ja. Det är jätteunderbart. Ingen snack om saken. Men jag ska ju som sagt sälja bilen nu till sommar. Så är det någon som vill köpa den här av er? På Insta DM, seriösa säljare. För att jag ska köpa en ny bil snart. Vad gjorde vi? Käka och kolla bilen. Det var ju mycket gjort. Nej, men vad fan, vi båda helt slut. Jag körde upp och ner Skåne. Upp och tillbaka. Det var jävligt tufft. Och du har ju kört. Ja, jag fick ett ryck. Ja. Eftersom det började snöa så mycket hemma hos mig där jag bor runt Göteborgstrakten då. Så fick jag ett ryck igår kväll klockan 11 typ. Åkte upp till Stockholm liksom. Vad är det? Jag vet inte vad det är, 4,5 timmar eller någonting. Ja. Stannade på vägen och råkade sova i, vad heter det? Motala. Nej, vad heter andra ordet? Motala, det är något det alla ströger säger. Mjölby. Vi hade tänkt reagera på gamla videos. För ni som inte känner igen Lotus. Det är nämligen så att vi börjar känna varandra för 6-7 år sedan. Och det här är ju då min första, vad ska man säga, första kollega på YouTube ändå. Ja, men kollega alltså, och kollega, men du fattar vad jag menar. Vi startade upp tillsammans. Ja. Typ. Men hur fan kom det, hur fan började vi att vi började prata med honom? Det kommer inte jag ihåg. Helt ärligt alltså. Det är sjukt. Jag kommer inte heller fan ihåg det. Men det måste varit, jag vet inte. Jag har ingen aning. Vi kom kanske in i samma lobby på MV2 typ. Jag vet inte. Fan, vad, fan, det är sjukt. Det är första gången vi faktiskt träffar varandra idag. Ja, och det var fan vad på tiden tycker jag. Ja, efter 7 år. Ja.
stök. Tyvärr. Ja. Och ni som vill gärna kolla in Lotus kanal nu, vad heter du? Det heter Grabben Alex heter jag. Grabben Alex, det kan komma upp en liten screenshot här. Gå gärna in, hans kanal kommer vara i beskrivningen och du kan gärna säga vad fan kommer upp där. Ja, alltså det är precis allt möjligt. Allt från att sitta och vlogga till att köra ett race på GTA. Eller kanske en dag på mitt yrke då, som är lastbilschaufför. Som är till och från. Ja. Ja, det är lysande för fan. Det är skitbra. Men ja, vad fan säger vi? Ska vi ge oss in? Om vi kör igång. Jag tror jag är redo. Jag hoppas att man är redo. Fan. Den här. När vi kollar, jag har ju smygkollat lite, men det är, vi kör. Vi kör. COD Weekend episode 6. Alltså det här var det bästa. Fan vad jag saknar COD-tiderna. Ja. Det var fräckt. Det var riktigt fräckt. Vi Lotus kör. Är med. Ja. Fy fan. Här var man ju största fanboyen av Andrew Waller-klänsen på den här tiden. Vi kör! Hallå allesammans, det som är fan. Och ja, vi kör lite MV2 då på... Det är nästa... Kolla på den där grabben där i uppehörn. Och sen imorgon är söndag så... Det kommer en video imorgon och sen... Hur gammal var du där? Det här är ändå den näst sista. Alltså jag var ju ganska sen i... Ja, 14 bast ändå. Ja. Men det kan man inte tro. Alltså, 14... Men den var där... jag då? Då var jag 16 då. Det var 16. Men man kan ju inte tro att den där grabben är 14 bast. Jag har varit med på många av mina videos. Ni vet nu redan vem det är. Det är Lotus. Men nej, han har typ haft en liten paus. Eller vad man ska säga. Eller ja. Hur var det? Han har haft jävla så många pauser. Liksom, först blev jag typ såhär. Så alltså jag vet inte. Jag var någon som höll på med mina jävla subs. Alltså först hade jag var lagga, ingen aning. Först gick jag till 100. Vänta, vi måste vänta vad du har. Det hände någonting med mina subs, alltså grabben. Vad hände med dina subs nu? Det var någon lagg här. Till subs och sånt där. Och sen gick jag 0 subs. Och sen... Nu tror jag ligger på 70 någonting. Vänta, vad sa du? Du hade 0. Nej, jag hade 30. Nej, jag vet inte. Jag hade någonting. Sen gick jag ner till 0. Sen gick jag upp till 70. Hur fan var det ihop? Han sa att det var lagg. Jag tror jag hade dåligt inför mig kanske. Nej men. Här har han ju! Här har vi bossen, Lotus is online för fan. Satan. Varför? Jag hade ju skrivit King ju. Kommer du ihåg det? Jo. Jo, nu laggar jag. Nu har jag nått subs. Lotus, vi är jag hade Lotus kommenterat på dag. Idag. Ja men Lotus är och 100 subs. 100 subs, 100. 100 subs, ja. Men det är 106 subscribers exakt som prenumererar på min kanal. Just den här. Alltså jag kommer ihåg det där. Ja, det är en bra milstolpe ändå. Jag kommer ihåg det där rummet. Och vart mina multivitamindrycker kommer ifrån. Det var viktigt. Det var klinisen. Ja, det där, då hade man status. Mm. Hur fan. Det var fräckt. Nej men alltså 100 subs. Alltså det är så här, det är en bra milstolpe. Det är det faktiskt. Alltså, det är så här första liksom tresiffriga och... Ja. Nej, jag kommer ihåg den känslan, för fan. Shit. Men det var fräckt. Det var riktigt. Då körde vi tillsammans mycket. Och styr ju krädd till din flippa, alltså. Ja, men, det är som en, du vet, sån här, alltså typ kall epafrilla, ja, man slickar fram håret så här och ja, du vet. Ja. Tack alla er. Och ni är så sjukt välkomna och jag var så sjukt jäkla glad. Lite specialare dag då. Jag fick det på 100 subs under natten. Och som en specialare blir det en setup-video. Bara jag som tycker att jag ser helt lost ut. Jag vet inte ens vad jag heter säkert där. Du ser jävligt. Är det en Ipren eller är det för mycket multivitamin? Du är helt väck alltså. Men jag vill se min kommentar. Ja, varför är den vart det? Du såg ju förut. Ja, men det var ju glappet med YouTube. Vad ska man säga? Hjälpa han med sin nya lilla kanal. Så kommer bli stor någon gång i framtiden. Förhoppningsvis. Ja. Men jag kör med LPD. Vilket vapen kör du med då? Jag kör med... Jag bara, vi får hjälpa hans med hans lilla kanal. Som att jag sitter där på så här 20 lax. Men fan, hur mycket subs tror jag det här? Ja, 100 max alltså. Ja. Den vill man säga. 100 subs. Ja. Men det är bara en commentary. Fan. Jag tror det skulle vara någon sån här montage. Ja. Liksom man är fifflat upp på... Hejsan hejsan allesammans, det är jag som är Falk. Nej, tråkigt. Jag har nått 100 subscribers på min kanal. Alltså det är verkligen helt sjukt. Jag har tuggat i kapp
alla mina subscribers jag hade på min förra kanal snart. Just det, jag hade en annan kanal förut. Just det, ja. Och jag vet inte vad som hände med den. Då var ju min bortförklaring. Det var att jag tryckte på massa knappar. Det har säkert ni hört. Men det var ju innan du startade den här kanalen. Ja. För var det 6 år sedan? Ja, då började vi prata. Ja, alltså, ja. Vi började typ prata precis någonstans precis innan det, tror jag. Ja, ja. Har jag för mig? Ja. Jag tänkte ha en giveaway, nu ringer min kompis, jag ligger på. Ja, men jag tänkte ha en giveaway på 2 stycken Mirror's Edge. Helvete! Jag trodde det kom en orm eller något förut. Satan! Tycker de men jag kommer ihåg det, fan, när man hade så här, alltså, commentaries. Mm. Det var värsta grejen på den tiden. Ja, det var det faktiskt. Nu är det så här. Ja. Det är inte så mycket. Men den kunde man ju ha käften, alltså den glappar ju jätte liksom. Alltså det var ju ja precis, ja. Ja men för fan, jag kommer ihåg fan vad jävla tider alltså. Tillsammans, det är jag som är Falk och ja. Vad ni ser idag lite MV3 och jag är med Lotus. Ja, har du så strutt så här och viktigt att dra sin fötter där. Vad säger man? Intro. Det var ett tag sedan, vissa kanske känner igen mig och vissa bara what? Vem är det? Och vem är jag? Jo, det är jag, Lotus. Kille, 15 år, göteborgare och jag håller på med Göteborg lite tag, men lite. Är det bara jag som tycker det låter som att jag förklarar min Tinder-profil? Ja, Lotus här, 15 år, kille i Göteborg. Ja, fan lite faktiskt. Snapchat, tillbaka utan. Satan alltså, jävlar. Lite tag, på den här kanalen har jag hållit på lite tag. Och varit lite inaktiv kanske någon vecka, men det har varit för att jag blev sabbottad och ja, det gör inte YouTube blivit bättre. Jag fattar. Om man säger så. Men det är riktigt schysst att få vara här på. Jag fattar. Håll käften. Så. Men det är riktigt schysst att få vara här på Davids kanal. Och han har ju nått typ 400 sub så snart. Och när jag var här sist så var det typ runt 100. Så, hörni. Okay, han har växt ju mer än alla er som subscribe på min kanal. Mm. Ja, och ja, vi har typ tänkt att dra in lite random snack och ja, och ja. Jag vill bara säga att denna veckan har jag varit haft maginfluensan så att jag låter förkyld kanske. Och jag kanske låter typ såhär snuva mig lite, så jag ber mig ursäkt för det. Maginflänsa! Så jag är snuvig. Men kolla, vi går rätt lika, 3-3-3-3. Oj jävlar! Jag vet inte varför jag är förkyld, jag tror det, för när man är maginflänsa så fryser man jättemycket i den sekunden. Så blir man jättekall och så håller på sådär. Men wow, alla äter min skott, tyvärr. Men du kan väl berätta vad du gör på din kanal? Ja, jag Minecraft. Jag vet, jag lyssnade inte innan. Jag var mitt uppe en killstreak alltså. Kort. Sa inte du innan? Eller jag är inte med. Jag ska göra vlogs, jag ska förbättra min kanal. Alltså jag ska liksom uppdatera. Jag funderar på att jag ser på något sånt där, vad ska jag säga, något spel. Vilket spel det blir, jag har ingen aning om. Och det får gärna folk kommentera. Jag älskar när folk kommenterar och är väldigt pratsam med mina subscribers och så här. Jävlar vad flash jag äter deras flash, kan man. Du bryr dig inte för fem. Nej. Jag var ju mitt i alltså. Fy fan. Ja, jag låter han köta på en stund. Jag har gjort om den, eller jag försökte göra den här videon. Hur många gånger är det? 10 gånger? Nej, ja, minst. Alltså jag kommer ihåg, det var viktigt att ha bra gameplay alltså. Ja, det var viktigt. Det var viktigt. Fan, alltså man låg i där alltså. Ja. Alltså, mycket bakom YouTube alltså, det var ju fixat liksom till commentaries. Alltså, ja, på Nuke, på Moab eller ja. På någon. Det. Och helst med typ sniper eller ja, någonting. Ja, ja. Och det var det var ju skit. Alltså, ja. Fan vad det. Här fick du en shoutout. Här alltså. Nuke. Här vill man lyssna på oss. Nej men, hallå sommans. Det är Loop. Känner mig annars. Och, ja men han sa såhär och ja, jag vet inte, vissa kanske känner igen mig och vissa kanske bara tänker att jaha, och vem är det här nu då? Jo, det är jag Lotus och jag heter Alex i IRL. Lite sånt, typ lite andra vapen och
Skitsamma, jag hade inte tänkt dra igenom gameplayt, men jag är på Falkens kanal. Min sköna Falken, så han är så schysst så att han är liksom toppen människa. Och jag hoppas att ni tycker att det är helt okej att jag är här. Och jag hade tänkt dra igenom min kanal och vad som kommer komma upp på den. Och framtiden och sånt. Och jag är 15 år. Och på min kanal kommer upp Minecraft ibland. Det är inte ofta, men det händer ibland. Och mycket COD, mest COD och Battlefield då. Jag ska börja lägga ut lite Battlefield tror jag. Och alla hade något tics, du hade såhär, eller jag vet inte. Men, och jag kommer inte ihåg vad jag hade, men jag hade någonting tics jag sa men ofta. Det är väldigt lätt att komma in på det här med, vad håller på med är. Ja, jag har för mig att jag hade något slags, också när alltså såhär back in the days. Men såhär, hade någonting, jag kommer inte på riktigt vad det var. Men jag kommer ihåg, här någonstans, när fan var det? 200 subs, här ungefär. Vänta, ska vi se. När fan var det bra? Här någonstans, mellan 400 och 100 subs. Då fick jag shoutout av Kronans. Ja, just det. Och jag kommer ihåg hur jävla nervös jag var när jag gjorde den där inspelningen. Mm. För du vet, jag är ju så, jag är expert på liksom dra upp grejer. Ja, det är klart. Och liksom när jag gjorde den här videon, du vet, det skulle vara den bästa videon jag någonsin har gjort. Fan, kolla om den finns kvar. Jag kommer ihåg, det tickade fan på bra. Numera med shoutouts, man får inte så mycket längre. Det var som jag sa till dig i bilen. Ja, men precis. Man får, det är inte som förut. Jag kommer ihåg, jag fick typ så här. Du snackar med henne, han hade, här kanske han hade 2000 subs, Kronans. Mm. Men på den tiden gav någon en shoutout på sina M2 Live kontroller. Alltså jag flög upp säkert 200-300 subs. Mm. Ja, men och du precis. Vet, jag hoppar ur stolen alltså. Ja, det är ju lyckligaste dagen i mitt liv. Det var stort. Kolla här. Tjena sammans, det är jag som är Falk och vad ska man säga, vad är jag på Kronans kanal? Förra veckan kom jag med faktiskt en chock. Kronans frågade om jag vill göra en shoutout-video på hans kanal. Jag tackar ja. Jag är riktigt tacksam över Kronas, verkligen tack till han. Stort tack till han, verkligen. Men vad är jag på min kanal och vem är jag? Vi kan väl börja med att jag är 13 år och jag kommer från Stockholm. Men jag fyller 14 nu i april. Så det ska bli riktigt nice. Håll på ett tag nu alltså. Vad är det där? 7 år? 7 år? Det måste det vara. Ja. Det är länge. Det är länge. Det är faktiskt. Det är länge. Fan, jag ångrar inte så här. Tänk om inte du hade slutat. Tänk om du hade... Ja. Det är varför jag slutade då är för att det blev så mycket med... Skola, jobb och allt sånt. Ja. Men hade jag inte slutat så hade det ju bara fortsatt liksom. Ja. Alltså, och intresset har ju varit, mycket. Alltså jag har ju haft intresse sedan jag slutade. Ja. Jag har ju aldrig liksom tappat intresset för det. Det har bara varit tiden som har varit att det har inte gått ihop sig liksom. Ja, för fan. Alltså jag gjorde så jävla vecka och cringea grejer. Alltså så här till exempel. Och just det, på tal om just. Det. Vet du vart det här är? Det är här. Det är här. Inte här, men där. Där inne. Just ja. Fan vad det ser ut där. Alltså, så jävla cringe. Men jag har alltid varit... Jag har alltid varit... Klassens pajas liksom. Jag ska alltid göra till mig. Så har alltid varit. Ja, i alla fall. Adde, NG verkar tycka det var roligt. Och Bullen. Tack så fan, boys. Vi har en unlisted video, eller en privat video vi måste kolla. Men i alla fall, det var här på tiden jag fick mycket hat. Det var någon jävla idiot som dislikade mina videos. Och jag fick väldigt mycket hat på den tiden. Ja. För att jag var liten, jag var liksom, jag var nästan 15 år här. Men jag var väldigt liten och folk trodde, alltså jag sa att jag var fem, alltså jag är född 2000, men folk trodde inte på det. Nej. Bara, jag är 15, nej det är inte, nej. Alltså, ja, men jag måste ju cred till mig. Den här videon. Alltså en new på 1 minut och 30 sekunder. Och här ser man ju någon har ju dislike botten. Ja, det var ju någon jävel som gjorde det. Och helt ärligt, det var så här när jag faktiskt slut. Alltså, för jag kommer ihåg det. Alltså, fatta när man fick mycket hat. Man var 14 bast och sen är det någon jävla idiot som hade... Och han var, alltså, han var ju säkert 16-17. Alltså. Ja, precis. Men nu ska vi kolla på en ganska... Det var en känslig video för mig. Nu så här... Jag har ju fått så mycket hat under den gången så mycket jag hållit på. Så nu är det inte här känsligt för mig alls. Men jag kommer ihåg, det skulle bli helt roligt att lyssna. För du vet, jag var ju såhär, nej, du får sluta haka för mig. Du vet,
Alltså man, ja. Ja men det är dags, alltså jag har lärt mig. Ge inte någon uppmärksamhet. Nej, nej precis. Men vi kollar. 110, alltså kolla här. Alltså, jag kom ihåg den här snubben. Ja. Alltså, se, kolla. Och sedan ljuger du om din ålder, det är ju så pinsamt. Speciellt när man tänker på din längd och röst. Alltså, det är helt sjukt. Ja det är faktiskt. Det är helt, jag undrar vad fan den här grabben är idag. Ja. Alltså, vet någon vem den här snubben är? Snälla, hör av dig. Jag tror inte han är den här personen han var. Han är idag. Idag är jag mogen. Och jag tror av en paus från YouTube kanske 2 månader. För ni ser ju bara vad den här killen har skrivit. Alltså jag mådde inte bra där alltså. Jag förstår bara inte verkligen. Alltså det där var liksom min. Jag hade hittat min grej alltså. Jag hade hittat min grej alltså. Snälla. Alltså om mina videos är så fruktansvärt dåliga. Alltså mannen, vad? Det var så här, what the jag förstår ju, alltså jag förstår ju att man inte tror att man är 14 år. Men varför skulle jag sitta och ljuga om en sån sak? Precis. Det är ingen skillnad om du är 13 eller 14 liksom. Nej. Jag är 10, fine, okej, okay. Jag är 10 år, kan du gå härifrån nu? Aslack! Ja, jag orkar inte mer. Det var ju allt man såg, dislike. Ja, ny video, alltså det var så här direkt när du ut en ny video, du dislike. Ja, men då tappar man det liksom. Det var ju liksom, och lilla jag där liksom, jag var ju. Nej, det var tufft ja. För lilla Falle. CSGO Stream Highlight. Det här kan ju vara rätt kul att kolla på. Det är inte skull, men det fucker. Just det. Det är inte skull, men det fucker. Kräv till min dator som pallar med 100. Den här. Jag fick den! Och det där också. Trickshot. Trickshotting, ja. Ja, men det var nog fan bra att jag var i tid med CSGO. Mm. Alltså du vet. Det fick det att bara liksom stiga. Ja men det var det som fick mig att liksom börja stiga ännu mer. Mm. Och jag kommer ihåg hur gammal var jag här. Jag var ju bara 14. CS smällde upp 2016 någonstans. Mm. Så jag var ju 2 år tidigare. För jag vet att många visste ju inte vad CS. Eller många visste ju såklart vad det var. Men det var inte samma grej som nej, det var. Nej, det var så stort då. Nej. Yes! Jag rankar upp! Alltså jag var ändå MG Elite här. Ja. Jag vet inte om du vet vad det är för rank. Satt där med 23 viewers liksom. Men jag vill bara se den här videon hur duktig jag var på CS. Hallå tillsammans, jag som är Falk och... Det här var typ första veckan jag fick CS. Mm. Eller när jag började med CS. Det var 2013. Ja. Ah. Jag vill inte idag. Lite... Jag vill inte idag. 2 sekunder. Counter-Strike. Global Offensive. CSGO tror jag heter. Counter-Strike, jag vet inte. 2 sekunder. Counter-Strike Global Offensive. Skitskojspel måste jag säga faktiskt. Det får fan 5 kenta och 5 alltså. Nej men jag har kört run game mode som jag inte vet vad. Man byter ett vapen lite då. Nej men lite då. Trycker du F3 så får du behålla lite. Alltså, men det är faktiskt skitkulspel. Det var så att jag satt och spelade lite. Alltså, det gäller, det är CS är svår, mycket svår en kod. Alltså det gäller att ha. Det är mycket teknik med CS faktiskt. Det tar tid innan man kommer in i det. Jag har aldrig kommit in i det. Nej. Jag har provat det och sånt, men jag har aldrig varit den som har fastnat. Nej, alltså det tar ett tag att fastna för faktiskt. Jag kommer ihåg i början. Här tyckte jag vet när jag spelade innan, jag bara, vad är det för skit? Ja. Min kusin skrev till mig, han spelade 1.6 och grejer, så han sa, fan kör det här, det kommer, ja, jag vet, fan. Det har ju han. Så han erbjöd sig och sen, när det är snart julafton, så ger han pengarna då. Skitschysst av han. Ja. Men precis. Tänker man på det här gameplayet, då kan du tänka dig om andra games gick åt helvete. Nej men, det har gått så... Jävlar,
tider alltså. Var det kul att se sånt där? Ja. Det tyckte jag i alla fall. Det, ja, det var skitkul alltså. Att bara fan. Höra hur en röst kan ändras på ett år liksom. Nej, det, det är stört alltså. Det, var, det, var, det är sjukt. Man har gjort mycket under åren. Fy ja. Fan. Verkligen. Fy fan. Men jag tror vi avrundar vid den här. Ja. Jag tackar så jättemycket för att jag fick gästa här då. Ja, men det är lugnt. Vad kul att se. Det är liksom, det är klart som fan du ska ha min, alltså det är så klart. Jag förstår liksom, mig träffas. Ja. Faktiskt. Mm, alltså det är liksom, du är speak ett ja. Av alla som ska vara med vid. Du var ju med från day one. Alltså det var ju, du fattar grejen. Ja. Det men det var skitkul. Ja. Vill ni ha mer videos kanske jag reagerar på. Gamla videos kanske med någon annan. Så får ni jättegärna kommentera det. Men ni får så jävla bra. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött. Tjuff. Hi.